Mina damer och herrar, nu åker vi upp på Öresundsbron från Malmösidan. Idag det är tisdagen den... det är... Varför datum idag, drängen? Är 30 eller 29? 30 va? 29... Oj, titta, här har vi sjön. 29 juni år 2015. Och här är min bror Dragan som kör. Hej Dragan. Hej. Vad är klockan? Klockan är 21.58 och det är fortfarande ljus. Solen går ner. Det är inte så mycket trafik här. Salt, vad heter den här ön mitt, i mitten där igen? Är det salt? Nej, saltön. Det är den här under båtarna går, under pontonerna, kolla, wow. Massiva pontoner. Vilket jobb. Sen åker vi ner i tunneln där, va? Jag får med. Eller? Ja, det är tunneln där. Och där är den här ön, ja. Ta bort. Bakom. Och där borta har vi Köpenhamn, Danmark.
konstgjord är, det vet jag. Ja, den här eller? Ja, det här. Jag tänkte på hur kommer det sig att det växer grönska här när det är saltvatten? Va? Alltså, men inte ön. Det regnar ju. För... Det regnar ju. Jo. Men titta på de här som ligger precis nära saltvatten, de här buskarna. Ja, det regnar va. Och det här vattnet här exempelvis, den här... Regnvatten eller översvämningsvatten, jag tror det är regnvatten. För då är det ju inte salt. I så fall om det regnar, om det är regnvatten. Ja, nu åker vi ner i en tunnel och sen andra sidan tunneln kommer man upp i Danmark. Tornby 8. Det här är inte så djupt här va? Det är bara några kanske tiotal meter. Verkar så. Vi har färdats 7 minuter där igen, på bron. Härligt, nu är vi framme på i Danmark. Ja, 9 minuter tog det. Köpenhamn. Ja, det här var en liten tur Öresundsbron och under Öresund på danska sidan. Ja, där har vi massa vindkraftverk som står där och sen på danska sidan. Wow, det visste jag. Står det här då? Skyltarna. Köpenhamn. Och det här var inspelat tisdagen den 29 juli år 2015. Klockan är strax 22.05. Gagarin och Dragan på väg till Serbien. Vi kommer att åka tillbaka samma väg. Tillbaka här om någon vecka. Klart slut.